Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Emil, vi har precis tränat klart. Hur var träningen? Ja, men det är skönt. Kör ut oss matchen här lite grann och ladda för imorgon. Ni hade lite möten innan ni gick ut. Vad har ni pratat om sen gårdagen? Ja, men framförallt att fortsätta med det vi gjorde bra på. Försöka ta mer puckar mot mål och sen förbättringspunkterna. Kanske att komma in och skymma bättre och lite cleanare i egen zon. Vi hade en stark start på serien där och nu har vi haft en liten tyngre period här. Vad behöver vi göra lite mer konkret, Emil, för att ta oss ur den här tuffa perioden vi är i just nu? Ja, men det är väl fortsätta klyschan och tålamod och tro på det vi gör. Sen är väl spetsa till oss runt mål, både våra egna och framför, för att få lite mer skitmål och samtidigt göra det riktigt tufft för motståndarna att ta sig in. Efter ett längre landslagsuppehåll så här, tror jag det var 12 dagar sedan vi spelade sist. Hur var det att spela, tyckte du, igår? Ja, men det är riktigt kul. Det är mycket roligare att spela matchen än att träna. Så att se fram emot att det blir lite mer match här nu framöver. Ny tuff match imorgon. Färjestad på bortaplan. Tankar om morgondagen? Ja, men riktigt rolig match lördag. Färjestad borta. Så att vi ska dit och ta 3 poäng och göra en jäkla bra match. Hur laddar du upp inför morgondagen? Nej, det blir nog rätt lugnt. Lite värmning på morgonen. Slöa lite grann och sen bara ladda på. Härligt, Emil. Njut av fredagskvällen här och kör åt imorgon. Tack, det ska jag.